Oh wow! Vilket äventyr hörni, vi ska testa Sims 4. Eh, jag har inte spelat Sims 4. så alltså, jag har spelat det eh, lite grann, <laughs> inte mycket. Så att eh, det här blir ett äventyr för alla inblandade. Och jag såg det här. Nytt scenario. Utmaningsscenarion. Because why not? Och jag är ju en, eh, en golddigger by heart. Så att vi ska tjäna pengar. Vad står det här då? Beskrivning... Eh, ska tjäna pengar, okej. Okay. Steg ett, flytta till ett nytt ställe och börja utan en enda simdaler på bankkontot. Steg två, hmm, steg tre, bli en miljonär. Okej, okay. hushållets tillgångar sänks till noll simoleons. efter flytten till tomten. Okej, okay, det var den. Vad är den här då? Oj, gud, vad är det här? Ett stökigt slut på förhållandet blir ännu stökigare för simmar som bor ihop. Finns det något som är värt att rädda i det här förhållandet eller är det dags att hitta en ny kärlek? Simmarna börjar scenariot med att, med att precis ha gjort slut med varandra. Okej. Okay. Och överleva storhelgen. Åh oh, gud, nej, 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 nej. Pengar. Pengar. That's what I need. Okej. Okay. Jag vill ha en lady. Lady, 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 luck. Varför är det ett frågetecken? Jaha. Gud, vilken röst du hade. Säg någonting. Usch! Oh! Men gud. Rorba! Och den här See, man kan inte använda torret. Alltså jag menar, man kan om man vill. Inredning? och alltså det finns... Åh, oh, kristus! Um, nej, inte miljövänlig behöver du inte vara, men du kanske tycker om... Ja, där! Materialistisk. Oh yeah! Now I need your body. Uh, hur ska du se ut då? Uh, och du ska bli rik, ja. Du måste klä dig rikt. You have to blend in, man. Ja, mysdress. Åh, <laughs> eh, oh, vilken fin! Fast vänta lite, jag vill ju fixa mitt huvud först här. Vem ser rikast ut här? Det ska ju vara lite snobb. Snob, snob. Oj. Eh, nej. Nej tack. Det här är ju, ja, vi tar ett basic face här nu. Eh, vill du ha en liten? Ja, det vill hon. Vill du ha fläcknar, Ja, det vill hon.

Åh, oh, vad bohemisk! Åh, oh, vilken härlig! Ja, oh, wow! Gud, det finns så många hår! Vad är Åh, kolla det är mitt hår! Ja! Yeah, I know, I know! Men är du en rich girl? Nej, du börjar ju som en liten bohemia. Så det måste vi hålla... Tyst. Så det måste vi hålla oss vid. Uh... Du får ha samma hår till allting för jag orkar inte bry mig. Oh my god! Jag antar att man inte kan ha en i tungan. Nej. <laughs> Worth a try! Septum är ju snyggt alltså. I like! Kan du ha? Nej, du kan bara ha en. Men den är fin. Den Nej, oj vänta! Oj! Nej! Nej men jag kan ha två! Men jag vill inte ha två, jag vill bara ha en. Den vill jag ha. Ja. Och du får inte ha en halsband. Eh, Men lite smink. Det kan du få. Ögon? Du får inget. Nej. Oh. Oh la la. Den tar vi. Eh, nej. Jag vill ha lite tatueringar. Känner jag. Och du blir lite för stor i bakkärran. Du ska ju lyxa åt dig lite karar här va? Men Karina kanske gillar... Oj, nej, nu tog jag bort häcken, det vill jag inte göra. Så, badonka donk. Sådär ja. Där har vi det. Okej. Okay. Ja, jag vet. You look fantastic. Kan uh, de ha på bröstkorgen? Jajamän. Den tar vi. Fantastiskt. Och så vill jag att du ska ja. Ah. Jajamän. We take it all. Amazing girl. Okej, okay, nu ska vi se. Jag vill inte ha något, nej, sluta. Oh. Vi ska ha klänning som flashar all the good stuff. Oh my god, so much good. Oh. Det här blir när du är en mansion, mansion check later. Men först måste vi vara lite mer, alltså det finns så mycket kläder, orkar jag inte. Nu kliar det mitt öra. Oh my god. Den här är ju, oj oh wow, den där var ju bohemisk. Den här ska jag gifta mig. Eh, men den här var ju nice alltså. Jag vill inte vara en maskot. Nej, jag vill ha den där. Den, jag fastnade för den. Men i rosa. Oh. Girl. I love it. Men jag tyckte att den kunde få ha mönster även fast den var sån. Det var lite sad. Men det vill jag inte ha den längre. Åh! Oh. Ja, men du ska ju vara lite bohem va, men du kanske kommer frysa Askungen. You look amazing. Jag kan alltid ha baddräkt på mig. Då visar jag ju tatsen i alla fall. Alltså, jag är så himla snygg. Åh, oh, den var fin! Oh wow, den här var också jättefin. Där har vi den! Ja, yeah, I found her. Men jag vill ha den i rosa. Åh, oh, vad den är fin. Mm. Den tar vi. You look amazing! Dina skor ja, Uggs. <laughs> Nej, kanske inte Uggs. Kängor. Kängor är bra. Finns de i Svart? Nej. Jag kan leva med bruna kängor, det är helt okej. Okay. Ska du ha några accessories? En klocka? So you know the time. Är det där ens klocka? Ja, oh, det var det. Okej, okay. vi går vidare till finkläder. Eeeh. Mm. Det där är fint nog. Finns den i rosa? Yeah. Idrott. Du idrottar inte, så du kommer aldrig ha på dig det där, så jag bryr mig inte vad det Men, Vad var det här? Natt. Åh, vilken fin! Men det kanske skulle vara skönare att sova i något lite enklare? Jag vet inte. Nej. Finns den här i rosa? Nej, då får du sova i the, the ball gown. Så länge den är rosa. Fest. Ja, varför inte? Men finns ni rosa? Ja. Finns det en rosa? Ja, det gjorde den. Du är så festlig. Badkläder? Eh, jättebra. När det är varmt ute? Bohemian girl! ja yes. Och hot pants. Nej, det kanske är lite för kallt. Det där blir jättebra. Och när det är kallt ute? Du... Åh, oh, vilken fin jacka! I love it! Ja, oh, det blir den där fast i rosa. Ja. Okej, okay, byxor. Finns det, finns det termosar? De där blir jättebra. Finns de i rosa? Ja. Yeah. Men det kanske, oj! Det kanske matchar lite mer om de är vita, jag. Och nu vill jag ha uggs. Det där är inte uggs. Där är mina uggs. I'm so pretty! Men du vill ha vant fingernaklar? Oh my god, yes! Ah! Ja, men vi ska ha strumpor. Ja, man ser dem inte, men du har strumpor. Vad var det jag skulle göra? Handskar vill jag ha Jag hade önskat lite att det fanns tumvantar. Rosa? Ja Jag tror att hon är färdig hörni. I think she's ready. Oj! nej, nej! Ursäkta. Wow, she is a piece of art man. Whoa! Jag vet inte vad hon heter dock. Uh, hon heter... Lori Bush. She is complete you guys. She's so pretty. Slumpa. Där har vi den, cheese ready. Oh. Bra jobbat hörni. och vad ljust det blev! Mm. Vi vill spela på våren. Åh oh, vad många cheese. Åh mm. oh, gud vad många det fanns. Ehm. Um. Uh. Jag vill bo här med alla djuren. Men vi måste ju ha ett hus. Bedlingtons båthus. Här bor det någon. Det var jag inte... Oh, jag kan bo på en... Nej, men jag vill ju inte flytta in i ett tomt hus. Vad är det här? Oh. Där ska jag bo sen när jag är rik. Då måste vi ta den här. Let's do it! Möblerat. Ja, det måste ju vara möblerat. Jag kommer ju inte att ha några pengar. Åh oh, gud, musiken. We are alive, and we are also very, very poor. <laughs> but you will make it. You will become a rich person. Oi, I, oi, där, oi, nej, vänta. Där har vi henne. She is beautiful. She is beauty. She is grace. She is not the United States. Det får räcka för idag, hörni. Kommentera gärna om ni är intresserade av att se mer. Så fortsätter vi helt enkelt den här resan mot förmögenheten. Men ni får ha bra så länge, så ses vi. Hej då!